I veckans blåljus Östergötland. Känner du igen mannen som rånade Gulfmacken i Mantorp? Vi visar övervakningsfilmen. En man fick sy flera stygn efter ett överfall i Lektorshagen i Linköping. Polisen vill ha tips om händelsen. Och så berättar vi om mannen som anklagades för misshandel men räddades av övervakningskameran. Välkomna till ett nytt avsnitt av Blåljus. Vi är på plats här ute på Gulfmacken i Mantorp. En rånare slog till här på onsdagskvällen. Men den här personen fastnade på övervakningskamerorna som butiken har. Och nu hoppas polisen att ni tittare kan hjälpa till att identifiera den här gärningsmannen. Det är klockan 9:50 på onsdagskvällen som den maskerade rånaren kommer inspringande i butiken. Han tvingar personalen att öppna kassan och sedan rafsar han själv åt sig en mindre summa pengar och försvinner ut. Och det är ett hastigt händelseförlopp, det går på mindre än en minut. Under rånet så finns flera personer på macken, bland annat två 12-åriga flickor som när rånaren rusar in genom dörren flyr ut ur butiken. Personalen försöker backa undan från kassan, men rånaren går fram och rycker med sig en av dem tillbaka till kassan. Han uppträder mycket aggressivt, hotar personalen med kniv och vid flera tillfällen så säger han orden pengar och nu. Det är ju en mansperson kan vi se. Vi bedömer honom vara mellan 18 och 30 år någonstans. Han är iklädd en mörk, troligtvis skinnjacka, ljusare mysbyxor eller joggingbyxor kallar det vad ni vill och en vit mask för huvudet och han har även en mindre kniv som han hotar personalen med. Vet ni någonting om vart den här personen tar vägen sen? Det vet vi inte. Vi ser ju givetvis i kameran vart han försvinner men det är framförallt det vi är väldigt intresserade av alla iakttagelser i och kring och inte bara runt macken utan i hela Mantorp. Mannen är alltså ensam i själva rånet men vi har inte på något vis uteslutit att han har hjälp av andra personer. Vi har hört en väldigt stor mängd människor. Vi har en del uppslag som vi jobbar med som jag inte kan gå in på närmare men vi är definitivt behov av hjälp från allmänheten med iakttagelser och tips. Vi är intresserade alltså givetvis om någon skulle tycka sig känna igen den här rånaren. Vi är intresserade om någon tycker sig känna igen kläderna och, eller den kniv han använder. Och vi är givetvis intresserade av alla iakttagelser i Mantorp den här kvällen och inte bara nödvändigtvis runt macken utan alla iakttagelser som människor stort som smått är vi intresserade av iakttagelsen. Och har du tips om den här rånaren så kontakta polisen på 114 14. Macken var rånad ungefär på samma sätt för cirka ett år sedan. Vi har pratat med personalen och de tycker givetvis att man är utsatta och har tagit illa vis av den här händelsen. Ja, och vet du mer om det här fallet eller känner igen mannen på övervakningsfilmen? Tveka inte att kontakta polisen på 114 14. Nu till en misshandel som skedde här ute i Lektorshagen i Linköping. Vi ska prata mer med Robert Aldén som vet mer om det här fallet. Ja, det här var ju natten mellan den 1 och 2 april i år så är en man i knappt 30-årsåldern på väg hem. Vi tror att det här är någonstans mellan klockan 1 och 2 på natten. Han blir där överfallen av en ensam förbrytare. En man som överfaller honom bakifrån och slår ner honom på marken. Han stjäl hans telefon och sen så springer den här mannen ifrån platsen. Efter överfallet så lämnar mannen platsen med hjälp av en taxi. Så han tar taxi från Lektorshagen upp till akuten i Linköping och där får han sy flera stygn i ansiktet. Det är också en person som vi väldigt gärna vill komma i kontakt med, den taxichauffören som vi tyvärr inte har kunnat nå då. Så att känner man igen sig i den här beskrivningen att man har kört en person vid den här tidpunkten så vill vi att man hör av sig till polisen. Vet du ungefär var någonstans i Lektorshagen det här sker? Det är en ganska stort område där. Vi vet inte och det delvis beror det på att då målsägaren inkommer till polisen några dagar efter händelsen eftersom att han då mådde dåligt efter händelsen och inte kontaktade polisen. Utan Lektorshagen är ju ganska stor som sagt var så att det är därför bland annat vi söker vittnesuppgifter från platsen. Vi har ett visst signalement. Han pratar om att det här är en mycket mörk man i hyn. Han ska ha mörkt på både över- och underkropp och mörkt lite kortklippt hår.
så är det ju två saker vi letar efter i första hand. Det är ju vittnesbyte runt själva det här personrånet som sker. Alltså har någon sett händelsen eller har någon annan information runt eller hört någonting om det efteråt. Det andra är ju den här taxichauffören som har skjutsat mannen i fråga upp till akuten. Som det känns just nu så står vi och stampar lite eftersom att vi har uppgifterna från målsäganden och vi har ju hans skador. Men mycket mer än så finns inte i nuläget, så därför är det jätteviktigt att vi får in de här uppgifterna. Nu tar vi en reklampaus, men stanna kvar för att höra mer om mannen som friades av övervakningskameran. Välkomna tillbaka till Blåljus. Vi ska till Ågatan i centrala Linköping och en händelse som inträffar där en sen kväll. Det handlar om en man som pekas ut av flera andra personer för att ha begått en misshandel. Men när polisen tittar på övervakningsfilmen från det här tillfället så får man sig en rejäl överraskning. Efter den här händelsen som fångas av en övervakningskamera under en sen kväll på Ågatan i Linköping så får polisen in en anmälan om misshandel. Där då den målsägaren som tror sig ha blivit misshandlad och nersparkad och några vänner till honom som står en bit ifrån och ser den här händelsen och som vittnar om det då. Det är mannen i beige jacka som blir misstänkt och det är trots att han, som man kan se senare på filmen, inte har något med mannen i svart jackas olycka att göra. Vad vi fick veta i efterhand sen var att de tror att de har sett att han blev nersparkad för att de såg sin kompis då ramla och att han hade benen i luften. Och när den här misstänkt då, så att säga, går förbi bakom så drar de kopplingen till att det är han som har någonting med händelsen att göra för att det är han som är närmast. Om den här kameran inte hade funnits här då, hur hade det gått då tror du? Det är svårt att spekulera i, men det ser ju ganska mörkt ut för den här killen som går förbi. Är det vanligt att vittnen uppger uppgifter som inte stämmer dig vetligen? Jag tror inte det, utan jag tror att man ger en bild av vad man upplever att man har sett och sen att man kanske pratar med varandra och sen så känner man att har någon annan kanske samma uppfattning så stärker den sin egen uppfattning om vad som har hänt. Så att jag tror det är väldigt sällan som vittnen ändå medvetet skulle ljuga. Det är väldigt viktigt att man är väldigt säker på det man ser och att man inte pratar sig samman med kompisar och sånt. Och det är därför vi inom polisen försöker att dela på folk så fort som möjligt när det har varit en händelse, för att man är intresserad av vad just den personen har sett innan man blir påverkad av andra saker. En av de tre män som pekats ut som huvudmisstänkt i rättegången mot Takligan försattes på fri fot på tisdagen den 7 mars när rättsförhandlingarna avslutades. Rätten anser att bevisningen var för bristfällig. De sammanlagt 8 åtalade i rättegången anklagas för att ha deltagit i 11 spektakulära inbrott i livsmedelsbutiker runt om i Östergötland, som ni ser på bilderna här. Ligan har specialiserat sig på att bryta sig in i butiker genom att såga upp hål i taket, slå ut larmsystemet och sen forcera kassaskåp. Åklagaren har yrkat på fängelsestraff mot samtliga åtalade och 2 av de 3 huvudmisstänkta förblir fortsatt häktade. Domen i målet meddelas fredag den 17 april. I september så berättar vi om bussligan som härjade i Linköping. Det var 3 män som samarbetade och stoppade upp busskön. Och på så sätt så kom man över plånböcker och andra värdesaker från andra väntande passagerare.
Männen dömdes i november till fängelse av Göta hovrätt, men nu har en av dem ansökt om nåd. Den 39-årige mannen vill få sitt fängelsestraff kortat och lovar som motprestation att aldrig återvända till Sverige. Mannen skriver i ett brev till justitiedepartementet att han vill återvända till sitt hemland och skaffa sig en ärlig försörjning. Ja, det var allt för veckans avsnitt av Blåljus. Glöm inte att besöka oss på vår Facebook-sida och på YouTube. Så är vi tillbaka igen nästa vecka med ett nytt avsnitt när vi ska med polisen till skyttebanan. Ha det nu gott till nästa onsdag.